Förra året började vi med någonting som vi kallar för seniorträning. Det riktar sig till dig som är lite äldre och är ledig dagtid. Vad är fördelen, vad är skillnaden med seniorträning? Ja, seniorträning, som du var inne på, det riktar sig till dig som är lite äldre. Ja. Sen var den gränsen går, det kan man alltid diskutera. Det vi vet är att när du passerar någonstans 5-55 års ålder så händer det ju saker i kroppen. Mm. Enkelt förklarat, man blir lite stelare, musklerna blir kortare. Man tenderar ofta att börja svinga kortare och kortare och kortare för varje år. Mm. Och det gör att du reducerar och tappar slaglängd. Så innehållet i seniorträningen är ju väldigt inriktat på att bibehålla och till och med utveckla rörelsekapaciteten. Dels i kroppen, mycket via den här motoriska funktionella träningen vi gör i början av passet. Men sen också givetvis att du håller igång din golfspecifika rörelse, svingen. Mm. Så seniorträning är för dig som känner att jag börjar bli lite äldre, bollen går inte riktigt lika långt som jag gjorde för 5-10 år sedan. Här jobbar vi mer då, som vi sa, med rörelse och även svingrörelse. Välkommen för dig som är lite äldre.